Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant Reklambyrå. Eldialog. Och Värmlandstrafik. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimsports Sports eh, Sportmagasin. Vi pratar en eftermiddag med lite olika sporter och vi har fått in en, en golftränare här, Karlstad Golfklubb, Fredrik Eliasson. Välkommen! Tack så mycket! Tackar. Golfåret 2019, vad säger du så här direkt? Ja, men jag tycker att det känns som att golfen är på väg tillbaka igen. Eh, eh, från att ha kanske haft en liten dipp så tycker jag att hela Golfvärmland eh, har verkligen levt upp på många sätt. Eh, det är många anläggningar som har visat väldigt bra produkt eh, 2019. Så det, det känns positivt. Mm, det här några år sedan det vände, så det börjar bli mer och det fortsätter tycker du? Ja, det tycker jag. Anläggningarna överlag börjar bli ännu mer tydlig på vad, vad, de, vad de vill, presentera en, en bra bana eller en bra verksamhet så att det känns väldigt positivt tycker jag för golfen. Du som har tränat länge, är det någon annan som kanske inte vet riktigt lika mycket om golfen som man vet om andra sporter men har träningssättet att träna, har det förändrats? Av någonting? Det... Otroligt mycket. Ja. Otroligt mycket. Till exempel. ja men redan från juniorträningen så är ju den fortfarande lek men det är ju mycket mer uppstyrt på att man ska få grunder och, och, och den biten i, i, i tide, tidig ålder men med lek då och sen så för att bli om man säger elitspelare så har det ju förändrats otroligt mycket. Eh, tidigare så var ju golfen lite eftersatt så att det var ju de bästa talangerna som blev bra som kanske ändå inte platsade i andra idrotter som verkligen man behövde träna ordentligt i. Medan man på golfen då kunde leva på sin ta talang till en viss nivå. Men, men nu har ju den konkurrensen blivit så mycket större så nu måste du ju ha hela programmet här med allt ifrån fys till teknikträning till upplagträning, vad du ska göra i de olika månaderna med statistikprogram och allting. Så det är ju en enorm skillnad. Mm, det blir lättare och kul att bli medlem och börja spela golf också, det blir lättare för varje år. Ja, jag tittar mig på golfen i stort, för, för medlemsstrukturerna så är det ju mycket enklare. Tidigare så var det ju både eh, inträdesavgifter och startavgifter och, och gud vet allt vad nu, och även för gröna kort det var det mycket krångligare. Nu, nu är det ju mer att du, du, är, du går som på ett gym och det här är här jag vill vara medlem nu och så, och så kör man där helt enkelt. Så alltså det är ju väldigt eh, öppet och, och, och enkelt. När mm, du hittar såna här nya en nya som ska börja spela, och du ska börja lära dig. Var vart börjar du? Ja men alltså rent, vi brukar alltid börja med puttning. Det är där är börjar liksom, få, få, få till den, den lilla rörelsen för det, det, det något enklare slaget och så utgå, gå, gå från grinen och, och bakåt helt enkelt. Så att, lite chippning sen, pitchning och därefter utslag eller fairway-slag. Mm. Bredden på golfen uppåt? Ja. Eliten då Värmland här, man följer ju lite och sidan. Det är ju en bit till de här riktigt stora tornen. någon har varit inne och vänt i någon ah, och absolut. Det blir vassare och vassare och ta, ah, svårare och svårare att ta sig ja, in där. Det, det blir det och eh, som du säger också, med, det krävs mer och mer också för att eh, toppen är så otroligt bra. Och, eh, det vi kan göra här i Värmland och Karlstad det är ju att försöka å, å skola dem och få träning och den biten. Men vi har ju trots allt väldigt många månader där vi måste vara inomhus. Och där kan man ju bara träna på vissa delar i Jag får en vass teknik med just den här känslan för spelet. Där bör man ju naturligtvis kunna vara ute i större, större utsträckning. Man ser bollflykten ordentligt. Ja, och de här yngre tjejerna och killarna, det är ju en, det är en kostnadsfråga att kunna ligga ute i Spanien eller USA eller var man nu ska åka. Så det blir ju begränsat där med tanke på eh, vart vi befinner oss någonstans. I, det här tiden på året. Det är ju mörkt. Mm. Vad säger du, eliten här nu då i Värmland, de bästa spelarna, vi har ju en tjej bland allt som jag sa tidigare här som var med i ja. LPGA-touren berätta lite om henne. Ja, Jenny Haglund hon, hon har ju varit proffs här nu i, i tre år och egentligen inte haft någon uppförsbacke alls på sin, på sin proffskarriär förrän i år då när, när det är väldigt tufft som du säger och det är mer än vad man tror och ska man dessutom tävla i USA med allt vad det innebär med att det blir väldigt långa periodiseringar. Man är borta, man är borta hemifrån, det sociala, man är borta från tränare, man är borta från att kunna få de här breaken som man vill kunna ha för att kunna ladda upp igen, kunna komma redo för nästa period. Och när man då hamnar i ett läge när man måste börja jaga tävlingar också så blir det lätt att man hamnar i ett ekorrhjul där man vill spela så mycket, man vill ju så gärna. Och Jenny hon, hon har ju verkligen allt vad hon har kunnat det här året för att kunna och göra resultatmässigt så, så, så bra hon bara har kunnat. Va? Och, och när man då inte riktigt lyckas ända fram så det blir ju tufft mentalt alltså. Det är, det är, det är stentufft. Och hon, hon har gjort det fantastiskt bra med tanke på det hon har uträttat och jag tror att hon kommer att växa ännu mer som människa när hon har fått reflektera och landa lite här nu och hon är ju mer laddande än någonsin nu för att eh, ta en revansch på 2020. Mm. För ni, ni, ni tränar dem och lär dem eh, det mesta ni kan om golfen här men sen när de försvinner iväg då är, då är det eh, ja sociala medier, och telefonsamtal. Ja. Det klivet måste vi ta själva. Det mer. måste man ta själv, ja, och Om man inte kommer upp i sån nivå där, där, där det finns ekonomi att kunna ha med hela tränarstaben och den biten. Och, och dit är det ju ytterst få som, som, som har möjlighet att kunna göra. Andra som hur ser det ut förutom Jenny då? Ja men vi, det är ju en yng, några år yngre tjej som heter Filippa Mörk som, som också spelar på i det här året. Hon blev 72a på på rankingen där och ha kategori för nästa års Europator Som kommer få ett större spelschema nästa år. Det blir en stor förändring där på Europatouren damer. Det har varit lite sparsamt med tävlingar där. Och det har gjort att många tjejer överlag har måste ha sökt sig till USA och spela under-tourerna. Därför att det har egentligen var den enda naturliga vägen till att komma till en tor. Som... Och de måste du ha ekonomi också. Ja, eller? precis. Men nu kommer det att bli en, ett högre fokus på, på damernas Europator. Mer tävlingar och eh, lite bättre prispengar som gör att man kan vara mera i Europa och det kommer ju betyda väldigt mycket för, för eh, både tryggheten och, och, och för det sociala att man inte har så långt eh, att komma hem om man nu vill komma hem mellan tävlingarna. Här. Mm. Killarna, har du några där också? Killarna också. Det är ju, vi har ju ett antal som spelade kval till Europatoren där. Tyvärr fick vi någon skada där på, på en kille som heter Rasmus Holmberg i steg 2. Så han eh, han kunde tyvärr inte spela steg 3 steg som, eh, som man hade hoppats på. Eh, Fredrik Gustavsson, han tog sig till steg 3. Det är ju om möjligt ännu tuffare på den sidan. Så att eh, jag tycker att eh, kan vi som län och golfklubb presentera spelare som håller hög nivå i Norden och vara med och nosa på, på, på och eh, man kan aldrig räkna med att få ut Europatorspelare år efter år utan det är, det, är, det är trots allt bara 156 spelare som får komma med där varje år. Eller varje, varje år på, på, på Torskolan och få spela varje vecka. Så får vi nog vara både nöjda och stolta med att kunna vara där. Och kan vi då få upp någon, någon, någon fler, efter Christian som egentligen var klubbens sista, om man ser det, etablerade Europatorspelare. Som har vunnit så... där som har vunnit där, ja, så får vi vara både nöjda och stolta med det. det som som klubb mätt, så att säga. Mm. Vad, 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 mycket, vad mycket krävs det i träning här då för de här killarna och tjejerna? Det, det, det är egentligen omättligt? Ja, det, det är det. Är, det krävs så väldigt mycket på, på, på den här nivån. att som, som, Till att börja med så kan ju inte jag som tränare vara med varje enskilt träningspass för att det behövs tränas så mycket mer än vad vad tränaren har möjlighet att vara med, så att den, den självdisciplinen som behövs är enorm i den här individuella sporten. Du, du, du bör, alltså på, en, på en hemmavecka så, så kommer du träna någonstans runt åtta timmar om dagen golf. Och, då är det lite puttning, lite chipning, ja, lite långt precis, spel. Då. Precis, och tittar vi bara puttning som man kan tycka är Ja, men det kanske man inte behöver träna så mycket, så tittar man på en Europatorspelare i snitt så lägger den runt 350 timmar per år på just puttning. Och det är ju för många nästan en, ett fjärdedels års arbetstid. Det är mycket. Och sen så är det här, det här är tufft för skallen också. jag menar, Spelar du hockey eller fotboll ja. Då kan du kämpa lite hårdare men här måste du hela tiden hålla kylan. Ja. Och det är precis som du säger, att, att tillstånd i golf är ju det absolut viktigaste. Det är liksom inte bara att tända till utan du ska ju liksom vara i rätt tillstånd också så att du inte är för laddad. du pratar du om de vi ska hamna i den där zonen lite oftare? Ja, jo, men det, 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 det har vi också till hjälp. Vi har ju nätverk runt spelaren och, och vissa spelare tar ju även hjälp av extra mentala eh, coacher då i det här nätverket. Det nätverket det är ju ofta att det är swingtränare och att det är någon mental tränare, och det är någon fystränare. Och här pratar man ju ihop sig kring och också så man, så man kan vara med och trycka på de här olika delarna som man har kommit fram till att funka för just den här personligheten. För att vi alla är ju olika också så det är inte alla som behöver ha samma sak. utan Vissa kanske behöver bli lite mer nedtonad till tävling medan andra behöver ha en lite mer eh, redokänsla för tävling. Så att det är väldigt individuellt där. Mm. 2020 vad, vad tänker du där då? Ja, men jag, jag känner att vi har några killar som är födda 95 som nu verkligen har fått lite erfarenhet också. De har spelat på Nordiska ligan ett antal år. Någon av dem har även gått college klart och liksom är redo. De, de tror jag mycket på. Och sen så... Eh, som De nämnde här nu som, som Jenny och Filippa som spelar på den högsta nivån i Europa. De, de tror jag kommer att göra väldigt bra ifrån sig. Jenny kommer hem och lite grann i det här? Ja, absolut! absolut. För att eh, golf har hon visat många, många gånger att hon definitivt eh, kan spela och är en duktig spelare. Så att, eh, med tanke på att hon har lärt sig väldigt mycket och landar i det här så tror jag att det kommer att bli ett eh, toppenår för henne. Golfen kommer att öka tror du under 2020 också? Ja, överlag. Gol golfklubbarna överlag som jag säger. Är, jag tycker att eh, i Värmland så har det känns väldigt roligt att eh, det är flera klubbar som eh, vill mycket med sina anläggningar och att man har en härlig eh, vision och, och, och en plan för hur, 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 klubben, hur klubbarna ska liksom bli bättre. Eh, det kan vara det lilla till det stora, så det, det känns bra. Men om vi tittar på jämfört med USA så ut inte svensk golf varit på den höjden. Det har ju kommit på senare år. Om, ja, det, det har ju varit Forsbrant och de här som var härifrån. Men, men ändå, det, det är steg att ta. Ja det är enorma steg att ta. Det är, och, och, och precis som vi nämnde tidigare att vi, vi har en begränsad säsong också som är eh, Lite gärna emot oss. Absolut inte på juniorsidan och den biten för att det har ju också forskning kommit fram till att det är bra att hålla på med, med mycket saker brett i, i unga år. Så det är ju jättebra om man tycker golf och fotboll är roligt på sommaren och ishockey och någonting annat på vintern. Det är ju det är kanon men, men sen för att bli, bli en etablerad elitspelare, då, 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 då är ju säsongen 12 månader om året och det, det har ju vi också, bara det att vi är ju inomhus i en ganska stor del och, och där har vi ju en, en, en utmaning i att vi vill ju även kunna oftare egentligen kunna stämma av våra, våra, vart vi ligger någonstans i en utemiljö. Men det börjar ju golfstimulatorerna dyka upp här nu mer och mer också som gör att man kan lättare se hur bollen flyger och vi har ju hjälpmedel också på klubb där man, där man kan se bollflykt. Och, eh, så att eh, det, det, det blir en utveckling i det också. Mm. Fredrik Eliasson, Carlstad Golfklubb, lycka till nu 2020! Tack så mycket, tack! Och till er andra, ni följer väl Grim tv på sociala medier, Facebook, och Instagram? Och ni missar väl inte att följa oss på vår play glimt.tv. Fungerar efter Talang på fredag och fungerar före Melodikrysset på lördag. Ha en bra dag! Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. lb Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant Reklambyrå. Eldialog. Värmlandstrafik.